Välkommen till produktivitet avsnitt 79. Mitt namn är Martin Lindeskog. Hej Johan. Hej allihopa, hej hej. Sitter jag här och dricker te på min balkong. Ja, ute i det fria nästan. Ja, nästan. Det är i och för sig inglasat, men det är ju inte tätt för det, så att det blåser lite och det är lite barn som leker och så vi får se. Ja, det låter bra. Det... Bara så att det inte stör för mycket. Vi har ju haft olika sådana miljöer. Det var som jag satt på Gotland. Det lät ju som var en stugby där eller något där. Det blev ju också någon. Men ja, det ordnar sig. Avsnitt 79 och vi ska prata om blandning 49. Mm. Som firade, som när jag tittade runt här lite, när en fin butik hade 150 års jubileum. Mm-hmm. Mm-hmm. Så ja. Mm. Om det nu stämmer. Det var på Steepster, som är den här sajten som jag är lite inspirerad av på olika sätt och vis, där de testar teer så här. Det är lite community. Där var det en som hade testat Blend 49. Mm. Men nu kan vi berätta lite bakgrunden och historien, hur du har kommit över detta te, Johan. Det är ju, ska man säga, det är väl fortsättningen på vår lilla Harrods runda här. Vi började ju förra gången med ett te som var inköpt på Harrods när jag var i London, men som inte var av märket Harrods då. Men de har ju även andra märken som sagt, som är lite, och de har väl lagt sig på en lite finare kvalitet och lite finare prisbild där, ska man väl säga. Kommer ju detta och två till efter detta har vi av Harrods te då. Ja, men det är ju många som kan ha relation till Harrods och besökt butiken, eller ja, det är ju som ett helt varuhus och flera våningar där man kan köpa allt. Det var väl deras devis, man kunde köpa allt mellan himmel och jord. Då är de ju väldigt duktiga på te, och det är ju lite att komma tillbaka till rötterna på något sätt. Det här typen av te är ju sånt som jag är uppväxt med, kan man säga. Kanske inte den här exklusiva då, men alltså den här typen av blandning. Men när vi säger då exklusivt, det är ju det som, vad var det jag länkade till det i något sammanhang? Jo, det var de här T-box tror jag. Så, alltså det här med tepåsar, priset på en tepåse jämfört med lösyxte, även exklusivt det. Och vi har ju pratat om det lite tidigare. Just det. Att det kan kanske vara två gånger dyrare eller tre gånger dyrare, men slår man ut det per kopp, och många av de exklusiva teerna som jag har köpt är av den sorten att man kan då dra tebladen igen, så blir det ju inte så mycket per kopp jämfört med många andra drycker man, utan att kanske reflektera vad det kostar på flaska eller vad det nu är, eller om du är ute på restaurang eller. Men när jag gjorde det då, för jag kollade in på Harrods sida och då översatte den ju på svenska förhållanden så här. Ja. Och då sa den att, och jag räknar, om jag inte gjorde fel här då, så räknar jag, det blir en krona grammet ungefär. De här har ju då, som engelsmännen, jag vet inte var det kommer ifrån, om det är en delbart med en tekista eller något sånt där, men det är 125 gram istället för vanligtvis man tar 100 gram då. Så i det här 125. Och ja, den sa att det skulle kosta ungefär 125 kronor och sånt där. Vanligtvis när vi var ute i tebutiker så är det ju ungefär på ett hekt, och så är det kanske, ja, runt 50-60 kanske. Men vi har ju köpt sådana som är två gånger dubbelt så dyra och tre gånger och mer. Här får du ju burken på köpen också. Det är väl många som inhandlar någonting på Harrods och sen sparar de den burken och har annat i den sen. Det blir som ett minne. Jo, men så det finns ju då i den här lite finare burken som jag valde på detta teet valde jag på lösvikt på burk då. Och sen finns det ju samma blandning på en ingen burk, utan bara någon liksom liten papplåda. Ja, just det, pappkartong. Ja, just det. Ja, enklare förpackning. Och sen kan man köpa det på påse. Och då finns det två olika typer av påsar. Och jag har köpt en av varje på de andra teerna då. En är dels den här som då blir lite dyrare i priset för att men det blir lite mindre te. Och det är för att det är lite, ska man säga, standardpåsarna då med en påse i ett pappersomslag och som är lite fint så där. Yep. Det har jag köpt på en, och sen så köpte jag bara liksom påsar i en, det var en kartong, och så var det en aluminiums
plastpåse i där, och i där låg det massa påsar. Såg ut som ungefär stora portionssnusar. Alltså inte alls. Och den blev ju då lite billigare, om man säger så, för att de inte hade så fina förpackningar då. Men det är fortfarande samma blandning inuti, så det är lite där också som man så att, men den här är som sagt, vi kan ta lite mer om det eftersom här, eftersom det kommer komma en av varje. Nej, det är väl att slå fast det här att jag gillar ju lösvikt, och jag gillar den här som jag grubblar på själv, alltså kopplingen mellan att göra te som är någon form av ritual och dricka te, och vad man gör medan man dricker te. Både när man förbereder det och väntar på det och avnjuter det, så är det en viss sak. Men just det här convenience, eller att det är tillgänglighet, eller att det är lätt att ha med sig, alltså ha sitt favorit i min tepåse i ryggsäcken eller vad det nu kan vara, är ju bra också. Så jag tycker det finns många varianter med att titta på. Och den här då, blandningen i sig, det är ju ett kunnande också då, och jag smakar ju på det här först, men, och sen läser jag den fina beskrivningen då från Harrods, där de säger att det är då från olika regioner i Indien. Och jag kunde ju känna då Assam, det här måltid, alltså den smaken, att det har mycket, mycket kropp, mycket smak. Men det blandas ju fint då, som de säger, med Darjeeling och Sikkim, och sen var det också, ja just det, Kangrawali. Och så Nilgiri också. Nej, så det var väl det som jag tyckte var, just att det lät som en spännande blandning. Det var det som gjorde att jag valde den här, och det fanns ju en uppsjö med teer. Så det var ganska svårt att välja, och jag hade ju inte, hade jag haft obegränsad budget så hade jag väl tagit en av varje, men nu hade jag inte det. Jag hade inte obegränsat med, ska man säga, plats i bagaget heller, så jag fick hitta några, och det var därför det blev lite den här. De olika typerna då, för att jag ville ha många sorter men ändå inte, ja, som vi säger, det blir ju dyrare per gram, men det blir billigare i rena pengar när jag handlade då, när jag köpte de här påstena med 20 påsar och 50 påsar och den här burken då. Så att det var ju för, och det var lättare att packa med sig hem då. Men just att vi har testat många av dem. Vi har testat Nigeria, vi har testat Darjeeling, vi har testat Assam, och vi har testat Sikkim också. Kangra Valley vet jag inte riktigt. Tror jag inte vi har haft något, för det kände jag inte igen. Nej. Så det tyckte jag lät som en spännande blandning. Mm. Och då kan man säga då, de här teblenders och temästarna, hur har de lyckats, Johan? För att skoja lite, de kan ju det här, de håller på med det länge. Och även då det tidigare tid vi pratade om, det här indiska, alltså, vad säger man då, Ostindia-affären. Nej, men jag tycker ju, det här tycker jag är en god, välbalanserad blandning. Som ändå är, det är ändå smak i den, men den är inte stark på något sätt. Utan den är, eller ska man säga, den är inte så kraftig som det kan bli om man till exempel bara dricker Assam. Så jag tycker att de andra balanserar ut den, och jag tycker den funkar som den är, som vi dricker den nu, och jag har även testat den med mjölk och sötning, och det funkar också bra. Ja, just det. Jag fick ju en påse där, så det går ju ytterligare några koppar, så det ska jag testa, för jag känner ju då att jag gillar ju då att ha en avrundning med mjölk. Det som är lite intressant när vi testar det här då, det är ju att från när det är temperatur man har och när det kallnar lite, så blir det ju en annan karaktär också, även på svarta teer. Så det är mer påtagligt kanske med gröna teer och Darjeeling och så här, och långteer och andra som vi har prövat. Men även på svarta, så jag gillar ju att dricka det varmt för att det ska vara en värmande effekt. Det passar till mat, men det är faktiskt att njuta av det nu när det börjar även här då blir lite varmt, så det är ju sånt, vi får göra något sånt där. Jag vet inte om vi har gjort det, isteer och sånt där. Det är ju faktiskt det här snart, istesdagen, nationella istesdagen, internationellt. Ja, då får vi börja röra upp något. Ja, jag har ju hittat mitt favoritsätt att göra det då, som som jag gjorde förra året också, via Mr. Earl Grey. Theodore har ju ett recept på sin sida som man gör när man kallbrygger det istället för att varmbrygger det och kyler ner det. Och han hade ju också hittat
förhållandena mellan te och vatten för att det ska... Ja, just det. Så det får vi testa med detta då. Det kan nog göra sig gott där. Mm. Tänker jag. Och de andra också kanske. Men vad tycker du, Martin, då? Som sagt, om du nu är tillbaka på mammas gata, som man säger. Jag tycker det är bra. Jag gillar det. Och ska pröva det då igen med lite mjölk. Och den får ju det här, som jag säger, som den, en recension är på Steve's, jag har sagt att den har full body och malty. Det är väl det jag har fått smak på, det här, den maltsmaken. Men att den inte bara är bara ett sånt jättebett, utan det är ju lite avrundning och nyans av de andra sakerna. Som det här Darjeeling och även då Nilgiri och Sikkim. Så det skulle vara intressant. Jag skulle inte våga gissa vad det är för proportioner här då, för det står väl inte på burken, utan detta är ju secret, hemlig blandning. Men jag tycker återigen här då att just det där med dyrare eller lite kvalitetsteer, så tycker jag absolut att det här är prisvärt. Jag tycker att man får en god smak för pengen, liksom, även om man bara kan dra det en gång, så är det en uppenbar skillnad mellan det här och, som var det du sa, som kostar 50-60 kronor. Skulle alltså så att och det kan vi, men jag kan komma tillbaka det när vi dricker det teet, men det är ju ett annat te, inte, som jag dricker mycket av, där jag har svårt att nu dricka andra varianter av samma sort, om man säger så, men det kan vi ta när det kommer. Ja, nej, men det är väl det där, alltså, så när man har druckit mycket te och man dricker inte, alltså jag kan inte säga att jag dricker mycket te, men jag dricker ofta te i så fall, alltså så att man, jag i alla fall känner att jag börjar komma bort lite från de här allra enklaste, just för att det inte, nej, men för att jag är ute efter lite efter smakupplevelsen också, och inte bara efter kicken, som man säger i kaffevärlden. Ja. Jag känner att jag vill ha de här smakerna och så. Då. Det får man verkligen fram här, tycker jag. Den här blandningen. Och ja, det är gott. Och nej, men som du säger, det blir lite kraftigare. När det har kallnat så får man lite mer. Men det är absolut inga tendenser till att vara strävt eller så, utan det är bara att det blir lite tyngre kropp på när det är lite svalare. Och vi kan väl ta det som avslutning här. Du får ju med dig fint sådär på de här fotografierna, men färgen, det är väl, som vi brukar säga då, någon form av bärnstens... En klassisk tefärg. Och jag drog det 4 minuter ungefär. Jag har byggt en liten sån här genväg med Apples genväg, eller det finns ju en genvägsapp som man kan bygga lite egna genvägar. Jaha, okej. Okay. Det var en app som tidigare hette Workflow, som Apple köpte upp, och så har de inkorporerat den i systemet då. Men där har jag gjort en T-timer. Jaha. Så då trycker jag på en knapp och så får jag upp en meny där det står svart, grönt eller vitt. Och beroende på vilken jag trycker då, så sätts en timer på rätt antal minuter. Har jag ju 4 minuter på svart te som jag drog, så att ja. Det får vi prata mer om, för det vi kommer ju komma in med det här med appar och sånt, men jag har ju haft tidigare flertal olika då, just äggklock eller tidtagningsappar, och även speciella för teer där man kunde då även skriva tasting notes och så här. Men det är ju där vi kommer att prata om det, att ha på olika ställen och vad som passar. Ja, vi får se vad vi, jag ser du hade liksom konsumerat rejält där, så det kan hända att vi kör ett vi har ju länge sedan pratat om konsumtion, så vi kanske kör det nu, och så kör vi ämne, sparar vi det lite, för att i och med att du har konsumerat så mycket, så kan vi väl ta det och inte bli för långrandig här. Det blir väl bra. Ja, nej, men har du något, och det här skulle jag säga, att det är ett morgonfrukostte, eller faktiskt. Ja. Att det är primärt det. Sen skulle du säga att man kan dricka det hela dagen och så, men... Ja, just, och det är där jag kommer, att jag kan ju dricka sånt här just hela dagen, och även på eftermiddagen passar ju det här, för det har ju en styrka i det, så det passar till någon form av afternoon tid tror jag säkert. Men det är en bra kick på morgonen, alltså det här är en jättebra bra start. Du kommer vakna till.
Så. Och det är ju väldigt gott till ostmacka eller liksom scones tror jag heter till någon. Alltså den typen av som man har på en afternoon tea. Bröd och det här teet med mjölk och sötning är finemang skulle jag säga. Ja, det är bra. Det är bra ord. Finemang är bra. Nej, det är lite min standard. Alltså i all enkelhet då. Alltså en rejäl macka med ost som du säger och det här teet så är det väl då form av ja Economist eller någon annan tidning eller vad det nu kan vara så är det väl ja, perfect. Trevligt. Ja, det var kul att pröva på. Och ja, vi kommer återkomma till det här hur man kan göra sina egna blandningar och sånt tror jag. Mm. Och även som vi har då prövat separat för då får man ju en just hur de olika teerna kan då kombineras och även hur de har sina unika egenskaper på något sätt. Så det ja, nej men så det nu är det ju inte kanske så lättillgängligt men jag skulle absolut rekommendera om man är i London att man tar sig tid att gå till Harrods och ja, det går ju att köpa på nätet sen vet vi ju inte sen i framtiden hur lätt svårt det kommer bli med Brexit och annat och vad med frakt och tull och avgifter och så här. Men definitivt kan det ju vara att kolla det. Sen kan man väl, jag kan väl börja med konsumtion eftersom jag är ganska kortrandig. Och det var ju du en tips av mig om ett avsnitt i en podd. Då vet vi vad som händer. Du börjar från början. Då börjar man från början. Så då, för att man vill ju få med alla nyanser och sådär. Och nu var det tyvärr en sån podd som hållit på ganska länge. Ja, det är bra det. Då har du att gå igenom. Ja, så den börjar ju 2000, vad kan det ha varit? 2015 tror jag. Mm. Den började. Och då gjorde de ju varje vecka i början. Mm. Mm. De hade en överenskommelse då. Det är en podd som heter Cortex som ligger på Relay FM och då har Mike Hurley lyckats tjata hål i huvudet på CGP Grey. Så att han har gått med på att spela in 10 avsnitt av den här podden då. Det är det han har sagt, jag kan spela in 10 avsnitt. Och då gör han det varje vecka en period då. Men han lyckas få med, som, han, de håller fortfarande på så att han har ju lyckats fortsatt övertala honom då. Men, och sen går det över till varannan vecka. Så nu är jag ju inne på i februari 2016 här nu då så att jag börjar närma mig dags dato. Nej, och det är väldigt intressant och det är väl som du sa att det påminner lite om oss. De dricker inte så mycket te och de pratar väldigt, framförallt väldigt mycket om hur Grey jobbar. Han har lite olika, lite unika system och tankegångar och sådär. Och det är väldigt intressant att se hur han tänker och han gör och han, sådär. Så att, ja, den kan jag rekommendera. Tackar då Tom i vår mastermindgrupp här i Australien som är med som Fissel arrangerade startade upp. Det var han som tipsade mig först då. Och då tänkte jag att det skulle passa dig. Det är som du tipsar på den där 1857 som har blivit en av mina favoritpoddar. Men jag är lite så när vi pratar konsumtion då att ja, jag kan blanda och ge och ta något specifikt avsnitt som jag har av intresse då. Så, men jag har ändå gjort en topplista som jag gjort via den här som Podchaser, jag intervjuade Cole Raven då, så där kunde man ha 8 poddar som man kunde då sprida, och det är väl lite därför vi gör det här också, att tipsa om andra poddar, för ja, vi uppskattar ju sådana som lyssnar på oss, men vi tipsar gärna om andra och vi tar gärna emot tips som kan passa produktivitetsområdet, men också lite nördigt kan vi väl säga, eller vad vi nu ska klassificera oss om, att lite underfundigt, med lite karaktär. Vi har väl ändå, tycker jag, vi började ju starkt i produktivitetsområdet, men vi har ju glidit mer åt en klassisk samtalspodd om våra öden och äventyr. Men lite så, hur vi jobbar och vad vi gör och sådär. Och det är ju väldigt likt så som Cortex har kört ända från början då, att de pratar om något specifikt, hur de gör något specifikt eller ja. Mm. Utan att det är väl inte så mycket inriktat på att lära ut någonting utan det är bara att informera om så här gör jag och på så sätt så lär man sig ju någonting och det är väl det
Vi hoppas att det kan vara här också vi berättar hur vi löser olika saker och hoppas att det kan inspirera någon eller kicka igång något litet kugghjul i någon av lyssnarna. Ja, och det är ju det som man kan ju säga som missionär och poddandet, det är ju det här samtidigt och att du kan lyssna på oss när som, medan du dricker te eller ute och går med katten eller ja, lagar mat eller vad det är, och även på snabbare. Det skulle vara roligt att höra om det är någon som spelar oss på, för det har vi ju fått lite sådana här kommentarer hur vi låter. Om man har en annan hastighet, hur låter vi då? För då kan man ju komma igenom avsnitten snabbare, om det nu är en bristvara av tid, och vi kommer väl in om det när det gäller konsumtion. Det har vi ju nu med, säger jag då, brist om tid. Nu har vi, är vi 23 minuter in här, va? Ja. Det. Då har vi 6 minuter på oss här ungefär. Och du har ju lyssnat på ljudböcker här. Att lyssnat och läst på ljudböcker, ja. Och du blev stum i öronen, för du var ju tvungen att ta en paus och lägga dig och läsa. Ja. Just, jag bifogar en bild där som jag fick kommentarer av författaren Brian Solis, som har skrivit en bok som heter Life Scale, och begreppet då life scaling, och det var efter han fick stoppa eller pausa en bok för han kom på sig att han blev stressad, alltså det är den korta versionen då. Och jag fick en aha-upplevelse av det som kallar mig själv social media evangelist eller vad andra har blivit kallad det, och entusiast av detta, och jag har svar på tal när det gäller invändningar på varför man ska använda sociala medier eller hur mycket eller till vad och så. Men jag har fått lite tankegångar om detta som jag ska då så kallat paketera. Men då ska jag ta en liten paus här under juli. Jag kan inte och vill inte stänga av helt, för jag har ju uppdrag att göra och annat sånt där. Men jag kommer reflektera på hur jag konsumerar och hur jag använder sociala medier. Och då är det ju då digital minimalism som du har ju tipsat om, Cal Newport, flera gånger, och även då i mastermindgruppen har man gjort det. Så den har jag nu, den är jag färdig med då, finished. Men i Audible som varit ljudbok så kan man göra lite klipp då, och vi pratade om det här med seasonal, och där han pratar faktiskt lite grann om det, hur man kan ha det här produktiva i säsonger. Så det avsnittet ska och segmentet ska jag lyssna på igen, och så kan vi prata om det, du och jag, lite grann mer. Mm. Jag tänker att vi kanske om ett tag, jag har ju som sagt som vision här att i alla fall under semestern eller nu i vad är vi för morgon, juni, under juli har jag en tanke på att läsa den här boken också. Så då kanske vi kan ha ett litet specialavsnitt fram igenom när vi pratar om bara den boken, för att jag har ganska höga förväntningar på den, om man säger så, och att jag kan få mycket med mig utifrån den då. Så det tänker jag att det kan vara ett bra... Det blir en bra grej. Dedikera ett eget avsnitt i den. Ja, så ni får en liten teaser här, och här är det lite hur man konsumerar, för jag gillar ju fysiska böcker. Jag gillar det här att bläddra och ta anteckningar, så det har jag ju gjort i den här life scaling. Och upplägget av den är ju då med lite... Ja, som jag får... Jag reflekterar eller jag får aha-upplevelse också när det gäller min egna första bok om te då. Alltså det är fina illustrationer. Det går på någon väg, men den slingrar sig fram lite grann. Och det är lite tanke bakom det hela. Så jag uppskattar den verkligen. Och framförallt den här feedbacken jag har fått och kontakten med Brian Solis. Han är ju A-blogger och väldigt influencer när det gäller det här området och vad han då har nu gått igenom. Så ja, jag uppskattar hans verk här. Och då den här månaden att ta ledigt, det är ju då digital minimalism då, som säger att man får ge ett försök då. Och Brian har ju lite tankar om det också. Och sen den tredje då, boken här då, som jag har nu börjat på. Bored and Brilliant, och det är en fellow podcaster som hade Note to Self, en podcast. Och hon har också lite, hennes förslag här nu, för jag har precis börjat med den, det är att lyssna igenom boken, eller läsa boken, och sen gå igenom de här 7 stegen som hon har då. Bland annat är det, hör här nu, vi och Fasa, ta bort din favoritapp och se hur du klarar dig. Och vi kan väl låta lyssnarna reflektera och tänka lite på det. Det var idag i Svenska Dagbladet en bok eller en artikel om hur farligt så kallat Snapchat är då. Så vad det är som triggar där då. Så det kan vi väl återkomma till. Så vi håller väl runt en halvtimme då, så att inte lyssnare blir tvingade att lyssna på oss för mycket.
Jag vill också, för det har lite med det, jag läste en bloggpost av han Ryder Carroll som har gjort Bullet Journal. Han skriver ju bloggposter på sidan ibland. Och det var det också det att han har gått över till att läsa fysiska böcker. Han läste ju på sin Kindle tidigare och han tyckte om det för att det var smidigt och han tyckte om att liksom highlighta och sektioner och sånt då. Men så var det någon som frågade han, ja, jag har hört att du läser mycket böcker, så här, men vilka böcker läste du förra året? Och då hade han ingen aning vad han hade läst. För att han hade glömt att fortforska, eller läste han på lite om det, och det finns ju mycket som visar att man tar till just faktaböcker, tar man till sig på ett bättre sätt i fysisk form när man läser och håller i den och sådär som pappersmässigt. Så att det har han gått över till då. Och även om det blir lite, kanske går lite långsammare och det blir lite tyngre, så är ju ändå, som han sa, syftet är ju att han ska lära sig någonting. Så att han... Jag kan, ja, jag applåderar det. Sen är det lite en annan form av minimalism då. Det är ju då med utrymme och tar plats då. Så det är ju kunskap man efter. Men det har ju en viss, precis som vi pratar om pennor och papper och så här. Det har ju en känsla att ha böcker. Så jag har ju ett rätt många böcker i mitt bibliotek. Här och där, om jag uttrycker mig så. Men jag gjorde en recension på Small Business Trends där, Tim Sanders. Och han pratade just om hardcover. Det har ju någonting. Så den kan vi väl infoga i show notes också. Så jag är ju helt för det. Men jag köper det när det inte finns annan format eller något som du säger där, att den här vill jag ha i fysisk form. Men han hade ju faktiskt en annan bra, tror det var i den eller det var någon annanstans, just att det han gör är att när han läser boken, skriver anteckningar och sådär och kanske kluddar lite i marginalen och sådär, men det han gör också är att när han är klar med boken, om det är någonting, någon bok som har betytt mycket för honom och han träffar en vän som han vet. Kommer ha nytta av den boken. Då skriver han sitt namn och vilket datum han läste den. Och så ger han den till sin vän. Och så säger han, du får den här boken av mig. Under förutsättning att när du har läst den. Om du finner glädje i den. Så måste du ge den till någon annan av dina vänner. Som du tror finner glädje i den. Gör du inte, finner du inte glädje i den. Så måste du skänka. Eller måste, men då kan du skänka den till någon välgörenhet. Eller något sånt där då. Och då är tanken att då ska den här boken vandra och man kan efter ett tag se hur många som har haft den och lite olika kluttar i marginalen och sånt. Så det är ju ett sätt också att bevara minimalismen, för det är ju... Okej, det är intressant. Vissa böcker man inte vill läsa igen och vissa vill man behålla, men man kan ha det som. Så det är ju en bra grej också. Och kommer jag på, det finns ett avsnitt, jag länkar till det, med Cortex som heter, så här just handlar om det, att de... tar väl inte en paus, men de bantar ner mängden, inte bantar ner internet, vad man gör på internet under en månads tid för att testa då. Så att jag kan skicka med det avsnittet också i show notes. Jättebra. Ja. Men det var väl det blev. Ja, då är vi väl klara. Ja. Tack Johan. Ja, och då tackar jag Jim Johnson för Trudelutt. Han jobbar på J-Tunes Productions och Kjell Höger Karlsson för logotyp. Kaj Lundén för hjälp med hans hemsidan. Indiska te- och kaffemagasinet och skicka med länkar till vart ni... Harrods och till vart ni hittar oss på internet, på Facebook och sånt. Så att, då säger vi tack för denna gång. Ja, tack. Ska jag ta den sista droppen här? Cheerio!